Funktionen Extended Grip hjälper dig att ta dig fram på hala underlag, såsom lera, sand eller djup snö. När du startar bilen aktiveras antispinnreglöringen eller traktionkontroll samt vingelkorrigeringen som standard, så att du kan köra säkert under normala förhållanden. Tryck på den här knappen om du vill aktivera Extended Grip-systemet vid körning på halt underlag. Indikeringen av beroende på bil, en andra indikering visas på instrumentpanelen tillsammans med meddelandet halt väglig på. I det här läget stängs den automatiska antispinnreglöringen och vingelkorrigering av, vilket innebär att du som förare själv får kontrollera hjulspinnet mot underlägget med gaspedalen. Observera att vingelvarning återaktiveras automatiskt när hastigheten överstiger 50 km i timmen. För att stänga av Extended Grip-systemet trycker du på knappen igen. Meddelandet väglägger på visas på instrumentpanelen. Antispinnreglöringen och vingelvarning för körfält aktiveras då igen.